Det var något som hände, det var något som brände när jag såg dig le och gå mot mig. Kan någon bara förklara hur man på känslor ska svara när de lyser så upp i sängen, funderar över poängen av vad som gick så väldigt fel. Jag lägger mig igen och jag ler mot natten.
Det var något som brände när jag såg dig. Det och gå mot mig.